Wow, wow, wow. Har du sett vilken fin fyrhus? Mm. Men, vänta. Det finns mer. Berätta. Titt under då. Titt på den. Wow. Titt på den. Hej gott folk, välkommen till Strömstad. Min stad. Ja. Ingen annans. Ingen annans stad. Gott om folk, vi kör lite old school idag. Ingen mygga, det känns... Ja, vi har kört old school för att myggorna är på reparation. Det känns lite naket. Ja. Men det känns ganska luftigt och gött. Att inte ha någon sån som tynger mig. Som tynger min själ. Mm-hmm. Skitsamma, välkommen till Strömstad, gott folk. Och varför kan jag inte säga min stad? Det här är ju min stad. Min stad, det är du. Jag har bott mina 37 av mina 38 år, tänkte jag säga. Born raised in Strömstad. Mm. Skitsamma. Jag vill bara berätta lite om Strömstad nu. Det här kommer komma ut innan sommaren, eller mitt i sommaren. Och ni som ska åka till Strömstad nu får ju inte missa detta lilla projektet som händer i Strömstad. Just för tillfället när vi spelar in den här videon faktiskt. Ja. Så är det... Jag borde läsa på, jag har inte läst på. Jag tycker bara det är roligt att berätta om saker och ting som händer. Men jag tror att det är en gatukonstorganisation som heter typ Artscape. De kommer hit och ska göra ett projekt som heter Lighthouse, så är det. Lighthouse heter projektet, tror jag. Där de gör massa stora väggmålningar i Strömstad. Ni vet sånt som, har ni varit utomlands, till exempel jag som har varit på Fuerteventura en del, för Karos familj bor där. Så har de stora väggmålningar och det är, du vet, det är ju och det har de i Göteborg nu också, har de inte det? Mm. Med konstverk och grejer. Och det har de gjort i Strömstad nu. Så är ni här i Strömstad så kommer jag lägga en länk i beskrivningen. Där det finns en liten karta till alla de här väggmålningarna. Så gå till väggmålningarna, dra upp er en lilla karta. Läs lite om vad det betyder. Eller vem som har gjort det, vilken konstnär som har gjort det. Här har ni den första väggmålningen. Och det här är inte den första på kartan. Men det är den första som du och jag besöker. Ja. Du borde gå längre bort så du får med hela bilden. Kom. Jag har med hela bilden. Nä! Kom nu. Jag tror att Artscape eller de konstnärer som kommer hit, de kommer från hela världen. Hela världen. Och där de inspireras av Kosterhavet, typ människans relation med havet och sådana saker. Där har ni. Och du frågar vad den betyder för mig. Ja, vad tänker du på när du ser det? När jag tänker på det så tänker jag så här. Jag tänker inte en turist som är i Strömstad och sommaren, utan jag tänker en inneboende i Strömstad som kan sin stad, kan sin natur. Hon står ju uppenbarligen på en klippa utan skor, upprullade jeans. Hon har ju, det är sommar eller vår åtminstone, eller sensommar tror jag det. Det känns som sensommar det, en kväll. Jag gillar den, jag tycker den är fin bilden. Vet du vad jag tänker på? Nej. Det ser ut som om hon har förlorat någon. Varför är allt så mörkt? Ja, men det är som vackert med konst. Så ska du ska alltid dra fram det mörka ur, ja, allt. Men hon ser alltså tänkande ut som att det har hänt någonting. Vi får nästa konstverk. Jag tror nästa det är konstverk. 13 stycken olika konstverk i Strömstad. Vi kommer inte ta alla. Vi kommer definitivt inte ta alla. Men vi kommer ta några stycken. Ja. Och kika på dem. Akta ryggen. Vi har ju hittat organisationen nu. Det var ju helt slumpartat att vi åkte förbi. Slumpart. Ja. Vi skulle hitta ett annat konstverk och så hittar vi den här tomma lokalen och där står de här. Mm. Artscape. Vill du berätta lite om Artscape? Ja, såklart. Artscape är en organisation som genomför stora gatukonstprojekt runt om i Sverige. Nu var det Strömstads tur. Ja. Ja. Hur länge har ni hållit på? Ja, men i det här projektet har vi haft en produktionsperiod på 2 veckor ungefär. 2 veckor? Ja. I Strömstad, ja. Sen i augusti så är vi i Kiruna. I Kiruna? Ja, så hoppar vi runt så. Det här är den 36:e kommunen. Åh, vi har. Gud! Göteborg har varit också, va? Vad sa du? Göteborg har också, va? Ja, ganska mycket Göteborg och alla kringliggande kommuner runt om Göteborg. Mm. Hur många år har ni hållit på med detta? 8 år. 8 år. På de 8 åren har vi gjort över 170 av de här stora konstnärerna. Ja. Kul! Och vad sa du? Det här är konstnärer från hela världen. Stämmer. Men också Brasilien, från Sverige. USA, ja visst, svenska konstnärer och även en lokal strömstadkonstnär. Alltså, vem? Jeffen Carrera. De konstnärerna som gör de här projekten, gör de hela alltid helt själv eller får de hjälp utav? Är ni flera stycken som du vet drar, ja, här ska det vara grönt och då hjälps folk till liksom, eller gör de allt själva? De flesta gör allt själva. Ja. Sen ibland så jobbar vissa med assistenter om de har vissa tidskrävande tekniker och så. Men man kan räkna som till exempel Thomas som gjort den här jättestora valen med fyrtornet på. Han har ju målat allting själv. Vi hjälpte honom att grundmåla lite i början. Ja. Jag gled förbi där förra veckan och då var det bara outlines. Då såg jag att det här kommer nog vara en val och någonting. Men sen gled vi förbi det nu och jag skulle vilja visa dig det. Ja. När du såg det. Men vi kommer gå dit upp nu snart. Det är lite roliga med hur vi jobbar, att man kan se det växa fram. Ja.
Det blir som en väldigt deltagande process för alla som är boende i området. Strömstadbor han. Mm-hmm. Häftigt. Nej, men, det var roligt att vi kom hit då. Ja, det var sjukt roligt det var faktiskt. Random också. Det var helt random. Ja. Jag såg klanscherna på väggen och tänkte, men vad fan, det är ju det här. Det är ju... tack så hemskt mycket. Ja, men tack så jättemycket. Ja, du är en turist i din egen stad nu. Det var det sjukaste. Det var random. Det var random. Vilken rolig random nästan då. Ja, men det vi ska... Nu är jag på 100% som du säger, turist i min egen stad. Ja, vi går och ska träffa en konstnär nu. Om hon är kvar. Ja, men vi måste hundra oss. Men du, den... den är nummer 9. Ja. Farah, det här kan vara lite spoiler ifall ni har lust att se på dem själva. Ja. Men nu säger vi det ändå, spoiler alert. Det är Farah från Great Britain som har varit med och gjort den här. Bristol-baserade konstnären i alla fall. Ja. Har vi där. Vad tycker du att vad skulle du sätta i? För mig är det sjögräs. Jag tänker fågel. Direkt. Jag tänker fågel. Fågel i sjön kanske? Nej, jag tänker sjögräsfågel. En fin fågel. Jag tänker en Pokémon-fågel. Ja, lite Pokémon. Ja. Ja, häftigt. Här har ni henne. Lifin Carrera. Mm. Från Strömstad Born and Raised. Nej, alltså jag är sista sekunden, de åker när som helst. Ja, men vi hörde det, du är en av de sista som är kvar, så var det en annan från Brasilien kvar också. Ja, men min mamma bor ju här, ja. Så ja. Då har inte jag så bråttom. Nej. Ja, så. Eller jag har ju bråttom, jag ska bli färdig idag, men då, ja, jag kan liksom hålla på en stund till. Måste du bli färdig idag? Alltså tanken är ju liksom att det ska vara färdigt igår. Ja. Men jag har så otroligt mycket små detaljer och så regnade det ju förr igår. Ja. Så jag kunde inte liksom lägga på allting, så det får jag göra nu, annars började det regna bort. Som vi förstod det, för vi pratade lite med Daniel där nere. Han sa att du har gjort den ena sidan. Jag har gjort de här två sidorna. Det är två sidor? Okej. Okay. Ja. Och sen på andra sidan så hade någon i området satt med. Vi hade så happening. Ja. Och då... Så bjöd de in alla som bodde här då, men nu är det ju stambyte så det är tomt här. Ja, jag såg det. Så då bjöd de hit och så kom det en massa barn. Ja. Så det här är min lilla brorson som har gjort. Kul. Gabriel, han är 4. Ja. Och här är en 12-åring. Och jag tror att hon var, gud nu ska jag säga ålder, men vi säger 50. Någonstans där. Ja. Mm. Och sen finns det någon som är 80 år också någonstans här. Wow. Så, du har hela liksom området för att känna sig delaktig? Stopp. Här är den. Nummer 10 ja. På kartan. Bakom stadshuset. Precis bakom stadshuset så befinner vi oss i andra delar av Strömstad. Mm. Här finns det en vägg. Mm. Och på den väggen, låt mig läsa. Dennis Klatt. D-E-U, är det Deutschland eller? Ja, det står på tror jag. Nej, D-E-U står det. Deutschland, ja. Med sina surrealistiska kompositioner, anmärkningsvärda djur och varelser som svävar i tid och rum är ingenting omöjligt i Dennis Klatts konstnärliga värld. Jag gillar att vågorna ser ut som moln. Ja, det gör de. Ja, det gör de. Ovanför maneten, ja. Mm. Det var fint. Jag har en annan bild här som du ska se. Du kommer få se den väldigt snabbt. Titta snabbt! Ser du den? Oh, jäklar. Titta, inte mer! Vad stor den var. Ja, du kommer få se den sen. Ja. Titta inte på den. Nej. Nu åker vi dit. Vi kan åka dit nu och det är nummer 4. Det är alltså Thomas Turner ifrån USA. Oh. Wow, wow, wow. Har du sett vilket fin fyrhus? Mhm. Men, vänta. Det finns mer. Berätta. Titt under då. Titt på den. Wow. Titt på den! Ha? Sjukt häftigt. Sjuka var att jag åkte förbi här häromdagen, förra veckan. Så såg jag bara så här, någon hade börjat spraya på väggen linjer. Jag bara, det här ser precis ut som en val. Tänkte jag, nu, det känns som att de kommer bygga någonting på val. Det var liksom, man såg lighthouset. Mm. Men det här. Nu håller du käften, sa jag till dig. Måta jävel. Den var cool. Vilken detalj, vilken sjuk detaljrikedom. Ha? Oh ja. Den Atlanta-baserade konstnären Thomas Turner tänjer på gränserna för vad som är möjligt och binder samman naturens, djurens och människans värld i sina sinnesvidgade konstverk. Mannen, Thomas Turner från USA. Det känns som att den övre delen med fyrhuset och fiskebåten är inspirerad från Kosterhavet. Mm. Men den där bjässen där. Han kommer ju från Atlanten någonstans. Ja, den var cool. Fet tumme upp.
Åker till nästa ställe då? Vi klipp bort när jag skrattar. Det är jättefint. På gott folk, glöm inte den här vägen. Ska ni till Strömstad? Jag skulle vilja se en sommar nu när det kommer nu, de som bor här. Mm. Det är folk här på parkeringen. Kors och fucking trash. Oh, ja. Det är upp till mina... Upp till, när det är en till, sen är det upp till mina neighborhoods uppe på gamla skolan. Ja. Nästa ställe. Swoosh. Aha, oh, förlåt. Nästa ställe, ja. Här. Varsågod. Tänk att bo där. Och sen bara en morgon du vaknar och upp och går ut på morgonkaffet längs hörnan här. Så är det där på vägen. Sjukt. Visst var det fint? Väldigt vackert. It's a total mess dock. Ja. Okay. Det är Sophie Mess som har gjort den här bilden. Det här konstverket får man säga. Med inspiration från naturen och med botaniska motiv smyckar brittiska Sophie Mess tomma väggar med vibrerande färgkombinationer. Verket förhöjs när Mess starka palett möter den urbana stadsmiljön. Det kan man ju garanterat säga. Här nere är tandläkaren, by the way. Ja. Vet du vad den är fin? Hör du det? Schysst, jag älskar det. Sophie Mess. Mm. Brittiska Sophie Mess. Nu ska vi upp till mina gamla kvarter. Skolan. Mm. Strömstjärnaskolan. Mm. Där jag hängde när jag gick från 7 till 8-9. Mm. Let's go. Vad sa du? Rabbebötsen. Gudars. Alltså... Du kan säga precis vad du vill om vilken lokal som helst här, så har jag en historia om det här. Det kan jag tänka mig. Det här är mina trakter. Nu är vi ju inte här för att berätta om gamla minnen om skolan. Här har gott om folk om. Här har ni, hon här såg vi faktiskt nere på stan när vi pratade med han Daniel. Mm. Criola, hon är från Brasilien, det är sjukt ändå. Hej du, vi har ett konstnär som skulle göras i Strömstad i Sverige. Ja, men jag sätter mig på plan från Brasilien. Ja. Den är sjuk ändå. Criola. Criola stil är järv, uppflytande och expressiv. Expressive, står det på svenska? Ja. Är det svenskt ord? Jag vet inte. Expressiv. Ja, men, Den konstnärliga inspirationen hämtas från möten med kvinnor och i hennes... Från möten med kvinnor och i hennes verk lyser marginaliserade grupper med sina närvaro både i form och porträtt. Look at that. Det är mussla. Ja, det är det bara med. Nej, det är en pärla. En pärla, men... Vet du vad det här konstverket är? Vadå? En riktig pärla. Ja. Oh. Men du borde tagit den när jag sa det direkt, pärla där. Och ja, det är sant. Och så är det fåglar på också. Ja, och ibland så låtsades man att gå ut genom den dörren där uppe. Mm. Och så gjorde man inte det för att man kommer ingenstans. Nej. Det är certain death. Det är över 100%. Vad tycker ni om konstverket? Vad tycker ni om konstverket? Det är helt okej. Alltså. Har ni sett de andra i Strömstad? Ja, de är feta. Nej, men den vid Tången om du har sett den. Nej, vi har inte åkt dit än. Ja, den är fet faktiskt. Ja. Den borde du kolla. Vad tycker ni om valen där nere då? Den är faktiskt snyggast av alla. Den är riktigt fin, eller hur? Ja, den är nice. Den är uppe på Rådhusberget. De är inte så... Eller jo, de är fina, men... Den maneten? Ja, den är väl fin. Den är väl fin. Det är en manet uppe på, ovanför stadshuset. Ja, men de har levt upp lite i alla fall. Vid Valmyr. Ja, där har vi inte varit Kalle. Nej, där är det två stycken. Ja. Men är det ett konstverk här på andra sidan också? Ja, det står Strömstadans skola. Nej, men de har levt upp Strömstad lite i alla fall. Visst har det blivit fint? Ja. Lite färgglatt. Strömstad så fult innan. Ja. Nej. Men det är ju tråkiga väggar liksom. Ja. Du möts av en helt ett grå vägg. Det är lite kultur. Gul vägg och nu är det art. Istället för norsk fisk och teslor så är det lite fin konst. Ja, exakt. Ja, men det var kul att träffa er. Ja, ha det gött. Ha det gött. In och plugga sista dagarna. När slutar ni? På tisdag. Hur gamla är ni? 16. Ingen student då? Nej, det är bara barn. Ha det gött. De är bara barn, säger jag. Vi får fan vuxna ut. Jag tyckte att vi har bara bal. Vi har bara barn. Nej, vi är bara barn och sådant. Vi har bara barn. De har ju varsin EPA. EPA? Nej. Det heter inte EPA, det heter A-traktor. Mm-hmm. Det här är ju... Vad är det som pågår här? Vet du vad det här får mig att tänka på? Någon sån här film ifrån New York när de har, du vet, moppegäng mot varandra, krigar och så back in the days. Så det är rapmusik. Coola moppar och feta hojar. Här är nästa konsert. Det här var cool. Supersocko. Ludvig. Ludvig är en sann gatukonstsjäl med lång erfarenhet av att skapa kollaborativa konstverk. I Strömstad tar han hjälp av Strömstjärnaskolans elever för att skapa en ny fantastisk målning. Undrar om det är så att han har snackat med eleverna då, så har de fått bestämma lite vad som ska vara. Eller om eleverna har varit med och målat kanske. Ja, det tror jag. Jag tror att de har målat sen så har målat över allting och satt Strömstad.
Men du säger att det är målat inne i bokstäverna? Ja. Ja, men vissa av dem är så här mergade inne i. Ah, så de har målat helt. Han sa till dem så här, måla hela väggen full. Ja. Och sen har han skrivit Strömstäverna. Ja. Eller Strömstjärnaskolan. Ja. Mycket hav. Det var faktiskt en pärla med på den brasilianska. Ja. Pärla. Så det är ju hav. Det är ju hav. Tema hav. Tema hav, Strömstad. Ja. Kostrad. Den pizzerian där uppe. Ja. Det var där jag gjorde Nutella-pizzan. Ja. Vad swish är? Swish! Ja. Vad är en swish? Vad är en swish? Bror, prosit. Tack. Sista konstverket nu. Leder in på Tångenvägen. Jag vet inte om det finns parkering här, så vi gör detta ifrån bilen. Mm. Det brukar vara riktigt tajt med parkeringar här. Här är vi bakat lussebullar för. Ja, det har vi gjort. Ja. Brorsan bodde ju här ett tag. Konstnärsduon består av Lina Castellanos och Nati Adrioli. Jag kan ha slaktat de namnen där. Adrioli har en fantastisk förmåga att lyfta fram det vackra i enkelheten. Ofta i form av porträtt av människor fångade i ögonblicket. Det var häftig. Lina Castellanos och Nati Adrioli. Argentina och Colombia tror jag de är från. Coolt. Den var sjukt fin. Den var väldigt fin. Den och valen är mina favoriter. Den här... Nej, valen och den andra. Där hon står och tittar ner. Nej. Det är färgen på blomman. Ja. Ja, färgen på blomman. Ja. Så! Kul ändå! Har vi gjort det? Man, det, jag måste säga gott om folk om det här var inte alls, vet du vad, när du kom till Strömstad och tänkte så här, men vi spelar lite Pokémon då. Mm. Sen blev det här en konstnärsvideo istället. Ja. Det var det sjukaste. Men det håller på med konst på sätt också. Vi är konstiga. Mm. Eller? Ja, det är väl det. Lite grann. Gott om folk om, kolla i länkarna, eller kolla i beskrivningen, där ligger det lite länkar till både det ena och det andra som har med detta projektet att göra. Finns mer, det finns ju mer, vi har inte... Nej. Det får ni åka hit för att titta på. Det är sant, det finns fler bilder. Vi har inte visat alla bilderna. Mm. Det finns fler bilder i stan. Det finns en hel broschyr med kartor. Kan man kolla på. Den här finns säkert att hämta uppe på stadshuset säkert. Ja, kanske eventuellt. Ja. Vet inte, skitsamma. Massa bilder. Kolla på internet, kolla på länkarna jag lägger i beskrivningen. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Vill ni ha mer såna här videos på kanalen? Lämna en tumme upp och skriv en liten kommentar kanske. Och på tips och idéer. Mm. Vad ni vill se. Jag var ju sugen på att göra en hel video där vi går ner på museet och snackar med dem. Ja. Hur var Strömstad back in the days? Ja. Strömstad brinner är ju också en bra YouTube-titel. Ja. För det hände. Mm. Gott folk! Vi ses i nästa video på kanalen. Ha det gött nu! Hej! Swoosh! Swoosh!